vara med i kollegiet. Vad är det? Det betyder att det är en större. E, det är ju Sverige, så det heter XEK. Och det här X-et, det står för experimental. Se att den nästan stannar, så möter han med gas. Perfekt! Precis så ska det göra, Bosse. Snyggt! Det
tänker på en sån här stor, snabb, tung jetmaskin, hur stabilt det går. Det är som att flyga en konsertflyg liksom. Nu funderar jag på, är det svårt att flyga jet? Nej, egentligen inte. Det är enkelt att starta, nästan enklare än en propellermodell, för det drar inte snett åt något håll som alltid propellerflygplan gör. Och flygande i luften är inte ett dugg svårt, den är ju stabil som 17. Landa är inte enkelt, för de är tunga och kommer fort. Klockan hänger ut ställ. Motorn i den här modellen ligger på ungefär 30 000. Landställen 7-8 000, flygmaskinen i byggsats någonstans 20-25 000. Så ni förstår att det drar iväg. Och så ska man kunna landa så där också. Musikupplevelse.